Hallo ihr da oben, Schalra-Schalra-Fans. Ja, Liffy. Jag sitter här på DAS. Och jag tänkte faktiskt jag skulle ta och berätta en grej nu här. Jag skrev det på storyn på Instagram och Facebook. Till er som ser detta på YouTube. Att det kommer hända en liten grej med mig. Nu, på alla hjärtans dag. Jag sitter och skiter här nu. Så att, ja, men i alla fall. Det ska bli fruktansvärt trevligt. Jag har blivit utbjuden på en dejt med en liten fin från dem faktiskt. Jag har varit tyst med en månad för det har varit lite körigt och massa annat skit som har dykt upp. Så att, ja, i alla fall, jag ska på dejt. Och jag tänkte jag har en liten miniserie av dig faktiskt. Så det här blir då del 1 där jag förklarar och berättar om vad fan som händer. Och sen så är del 2 är förberedelserna och sen så del 3 är då efterdejten. Så att, ja, det ska bli jävligt spännande. Det är då ett litet fruntimmer jag träffade nu för en liten tåga sen. Och ja, hon är trevlig. Hon är inte så som alla andra idioter i den här hullan faktiskt. Hon har lite mer i huvudet. Jag tror hon är... Hon har inte så med inavel som alla andra här i hulan. Så att, ja. Vad fan var hon hette? Elin, tror hon hette. Jo, Elin var det. Fan. Jävla bra början. Jag kommer inte ens ihåg vad tjejen heter. Men, ja. Hon är ju 25 bäst, tror jag. Fruktansvärt snygg. För fan, hon luktar som en jävla blomstergäng som de har precis gödslat. Så det är fruktansvärt jävla trevligt detta ska bli. Alltså jag var ju så taggad så att, ja. Det är ju sjukt. Jag ska klippa mig och så att, alltså ni ser själv här och fan mitt huvud ser allt. Det är så jävligt. Så att jag ska klippa mig och sånt skit. Och jag har fått växtpropp i örat som jag inte får bort. Och det är lite irriterande. Det kan jag säga. Jävla skit. Det är ju rent stopp i huvudet. Jag vet inte fan. Jag har fått en ny telefon nu så här som ni kommer få se i denna här lilla serien. Hur bilden blir och sånt. Det ska tydligen vara jävligt bra bild. Så att ja, vi får hoppas att det funkar och är så som det ska. Så att ja. Del 2 är, del 1 är detta då. Kanske inte är så jävla trevligt att säga mig och sitta här och skita. Men jag. Ni känner ju mig. Jag var ju lite så utflippad i huvudet. Jag tyckte jag kunde ta det. Det var två flor i en smil. Skitsamma. Så att, ja, hur vi träffade så jag kan ska gå in på det också. Det var ju en sån där lite. Vi var nere på Snokråkan Håkan här nere. Och hade lite party och sånt skit. Puben här i Blöfnifle då. Då träffade jag på henne då. Jävla trevligt. Hon stod där i någon hörna där och lurade. Och jag bjöd lite på brännvin och sånt. Och vi började kackla så in i helvete. Och, ja, det blev trevligt. Det var riktigt trevligt faktiskt. Hon luktade för jävla gott. Oj, oj, oj. Så att, ja, vi började ju smådansa där också. Och det resulterat med att jag slog huvudet i väggen och svimmade av. Och... ja, jag vaknade upp i någon jävla säng. Jag har inte vaknat upp innan. Och det var ju himma hos henne då. Elin. Trevligt. Och jag hade ont i huvudet så in i helvete. Så att, ja. Men vi fortsätter kackla där nere då på en liten kaffejög. Nere i köket då. Och kacklade på som fan. Och vi började trevligt. Det var jävla trevligt faktiskt. Och sen så då på så frågade hon där då lite snällt och vänligt att. Vill du gå på dejt med mig på alla hjärtans dag? Jag tänkte, ja men vad fan, det kan jag väl göra. Blir det så romantisk. Romantisk film. Jag ryser hela kroppen. Romantisk film. Det kan ju vara trevligt. Så att, ja, jag sa ju det, ja för fan, det kan jag göra, det kan ju bli trevligt som sagt. Så att, ja, den 14 februari, på alla hjärtans dag, då ska den här fula jävlen ut på dejt. Så jävla roligt. Så att, ja, nu vet ni hur det gör till i alla fall. Så att, ja, del 2 kommer upp snart, så att, ja, det var det. Nu ska jag fortsätta skita här. Ha det bra så länge. Hej, svajs.